Hallå YouTube, välkommen tillbaks till en av de bästa kanalerna i världen. Alexander, hjärtligt välkomna ska ni vara. Idag ska vi göra en liten annan grej. Någonting som jag älskar att göra men som jag aldrig brukar spela in, och det är kolla på spökvideos. Jag är helt jävla såld på spökvideos och allt paranormalt skit, vet du. Så jag sitter och kollar på det och även kollar på mobilen ibland när jag är ute och spatserar och så vidare, va. Så idag ska vi spatsera in en av mina favorit-youtubers som håller på med spökvideos, och han kallar sig Nukes Top 5, och de är så jävla äckliga. Men vi ska se vad vi kan hitta idag för något, så nu kör vi. Top 5 ghosts caught on camera dancing with the dead. 11 years ago, Tony Noguera recorded a short video of his son Elijah dancing to a Green Day song that was playing on their TV. He uploaded the video to his YouTube channel, and for years the video went mostly unnoticed. That is, until Tony's footage was shared on Reddit and hundreds of Reddit users agreed on one thing. There's something truly bizarre going on in this video. Dan, look at Elijah. Go like this. Elijah, hey, like this. Elijah, look at. Hey. Är det någon som står där bakom i mörkret? Fy fan! Är det någon liten unge som står där och för helvete? Elijah, go like this. Han verkar va? Är den borta nu? Vad fan var det? Det var något som... To, some Green Day? Dance, go. Ja, du dansar mer än till Green Day, vill jag säga dig. Did you see it? Right behind little Elijah, what looks like the dark, shadowy figure of a child can be seen. Just kind of standing there. Och han ser ju det lilla spökbarnet bakom han också. Man ser det när han dansar, lalala, så tittar han liksom. Det är precis som han vet. Watching the family. Fy fan. A few seconds later, and the child disappears. Even creepier, right after the small shadowy figure is seen, a strange, unexplained childlike giggle can be heard. Elijah, go like this. Now, I reached out to Tony Noguera personally, and he says that he has no idea who or what this unexplained figure might be. But he says his house does have a very creepy history. Tony's house is inside a gated community in Reno, Nevada, and the property on which the neighborhood was built used to be an old graveyard. Ja, men det kunde man ge sig fan på, att det är en massa gravar och döingar som ligger där under. Varför köper man en bostad som ligger på en jävla kyrkogård eller en gammal kyrkogård? Du kan flytta var fan som helst. Måste du köpa det huset? Back in the 1960s. So could this creepy apparition be the ghost of a child buried on the community grounds long ago? Let me know what you think down in the comments. Really haunted. Lee from the YouTube channel Really Haunted says that his house in England is a hotspot for strange paranormal activity. For over 2 years, Lee and his family have witnessed and captured terrifying events caught on static cameras that are set up throughout their home. Now, if you're a longtime Nukes Top 5 viewer, you've probably seen some of Lee's scary poltergeist moments in my videos. And well, things have only gotten worse. Late one night, Lee is fast asleep in bed when his hallway and bedroom static cameras capture something downright chilling. Fan är det? Nej, fy fan, höll på spy. Vad fuck var det där? Ja, men nu rotar den runt på vinden också. Nej, fy fan vad äckligt. Lägg ner. Kolla lampfanskapet. Ja, vi ser lampan. Fan, det sjukaste jag sett. Ja, men god morgon, vaknar du nu eller? Eller jävla huset är bara rasa för helvete. A shadow figure seems to slowly rise from the floor in the hallway and then inexplicably zooms upwards into the ceiling.
Lee says that whatever this strange shape was, it actually knocked open the attic door. The sounds you hear in the video are the attic door being violently pushed open and then just moved around. Then later we cut to Lee's bedroom, and now what? Ja, det känns som man vill kolla bakom sig nu alltså, för att det här är hela min arm står så att säga. Det står håret. Whatever is in the attic seems to be moving Lee's overhead lamp around. But things get even weirder. Because a few days later, Lee's wife Stacy is home and fast asleep in bed when she experiences something absolutely terrifying. Ja, men vad fan händer nu då? Did you see it? Ja, men did you see it, för helvete, hela jävla håret drog sig för fan av hennes huvud för fan. Now this one is a little hard to catch, but when the footage is sped up, you can clearly see another unexplained shadowy mass slowly floating towards Stacy before it violently yanks her hair. Surprisingly, the seemingly painful incident didn't wake her, and Stacy says she doesn't remember any of it. Ja, okej, hela huvudet är nästan bortdraget av en jävla vålnad och du minns inte, du vaknar inte. Vad fan, alltså ska man behöva slå dig med en jävla träbock i huvudet eller en jävla fucking kubbspel för att få dig att vakna så. Nej, nu får du fan komma in i matchen, Stacy. After viewing the footage, the couple was understandably pretty freaked out. Lee says that this is the most terrifying footage that he has ever caught. Ja, alltså pretty freaked out är väl för fan en underdrift. Resväskorna har varit packade. Jag hade spatserat ut ur lägenheten fucking pronto alltså. Aldrig vänt tillbaks. Jag tänkt tanken med att bo där igen. Fy fan, jag har bott i bil, hus, vagn, buss, allt. Men inte i det jävla huset. Because it seems that whatever is haunting his home is becoming more and more violent and aggressive. Jävlar. I highly recommend that you check out all of Lee's paranormal experiences over on his YouTube channel, Really Haunted. If you see a video that you think would be perfect for the top 5, or if you have a ghost hunting channel and you caught something great, contact me at nukestop5@gmail.com. The Things in the Woods. This next mysterious video was sent to the popular Japanese YouTube channel, Fourth Wall. They explained that there was no extra information attached to the email in which the video file was shared. They tried reaching out to the sender, but they got no reply back. In the video, a man appears to be walking through the woods, seemingly looking for someone. What happens next is absolutely horrifying. Ja, kunde inte hittat en bättre kamera. Det ser ut som du filmar med potatis. Men är det någon där? Du är mitt ute i skogen. Vad fan var det? Hela jävla grenen böjde sig. Fy fan vad jag ryser nu alltså. Ja men snälla du, det är väl ingen ute i skogen med en spöken? Kaivaska. Det är två fy fan vad äckligt. Det är två, en lång och en kort vit vålnad som bara, fy fan vad äckligt. Fy fan, jag hade inte klarat av det. Så jag hade fan inte klarat av det. Så jag hade, nej. Distance, what appears to be a tree branch can be seen moving bizarrely on its own. And shortly after, the man spots two translucent... Alltså jag mattor över hela kroppen. ...things walking out of the dark forest. One large figure and one small. Now, some people in Fourth Wall's comment section suspect that the man might be looking for someone inside the infamous Aokigahara forest, the same forest where many Japanese men and women take their own lives.
Ja, men man går väl inte ut i en sån jävla mördarskog mitt i natten själv med en kamera. Vad fan har du förväntat dig? Det är väl gamla vålnader och gastar och massa skit som springer runt där liksom och spatserar runt i den skogen som blir haft en snara runt sig och hängt sitt jävla fucking träd. Alltså man går väl inte ut där och så frågar man, is anyone there? Vad fan tror du att de ska svara? Ja, vi står här och säljer lite kakor och glass här borta bakom det här trädet, va? Ja, men för helvete, kom in i matchen. But what do you think? You can watch many more creepy videos of strange ghostly sightings over on the YouTube channel Fourth Wall. Nej, fy fan. Nej, det var allt för idag. Fy fan, alltså. Man mår riktigt jävla dåligt när man säger sånt. Alltså, vilka grisiga videos. Gillar ni såna här spökvideos och sånt paranormalt skit som jag också kollar på? Gå in och kolla på hans videos. De är jävligt underhållande. Faktiskt. Vill ni se liknande reaktionsvideos i framtiden här? Jag bara lägger upp lite vad fan jag känner för på den här kanalen. Det är liksom inte så jävla viktigt, va? Utan jag bara slänger upp då och då. En gång om året kanske jag laddar upp. Nej, jag vet inte. Jag ska försöka ladda upp lite mer. Men det är mer en kul grej, lite minne och så vidare och så vidare. Tack så mycket för att ni kollar på den här jävla videon. Tumme upp om ni gillar den. Eller om ni vill supporta mig och min lilla kanal här. Och så ses vi nästa gång. Tjabba!